Sofie och Karina är med oss nu. God morgon, god morgon. God morgon. God morgon. De som har vaknat tidigt hörde ju när jag presenterade de här vännerna som nu har skrivit den första boken som att boken har inte kommit än, men 50 länder ska ha den till. TV-serien kommer. Ja, vi blev jätteglada. Jag fick grattis-sms. Underbart. Ja, ja visst. Jag Tack. Gick händelserna lite i förväg. Ja, men det gör oss ingenting. Ibland blir det så. Men det är där drömmen är. Det, alltså, där är drömmen. Vi har haft möte med produktionsbolag och när vi fick frågan så vad var drömmen så sa vi 50 länder och då blev det någon form av miss i kommunikationen. Men vi blev jätteglada så att vi bara tänker att vi har ju drömt konstiga saker tidigare och nu kör vi på detta. Precis, det var ju faktiskt en dröm som startade hela det här nya äventyret som ändå har, måste man säga, stora, det är många som har stora förväntningar på er. Vi ska prata om det och mycket, mycket annat när vi är tillbaka om en liten stund. Ja, det blev dags för morgongästerna. Och idag är det en prisbelönt journalist och en prisbelönt författare. Nu slår vännerna Karina Bergfeldt och Sofie Sarenbrand sina kloka huvuden ihop och skriver den första gemensamma romanen. Och förväntningarna är höga både från förlagshåll och kanske även hos er också som vi hörde om tidigare. Sky's the limit. Ja, eller hur? Exakt. Mm. Men Karina, det började med en dröm som du hade för några månader sedan. Helt korrekt. Jag sov, som man gör. Och i den här drömmen så befann jag och Sofie oss på Mallorca. Och vi satt mitt emot varandra, skrev en bok. Vi hade en helt fantastisk plott. Alltså den var så bra. Så att vi satt så här, medan vi skrev så satt vi och high-fivade varandra över bordet för att plotten var så bra. Och vi tänkte att det här är helt sensationellt. Och sen vaknade jag, minns ingenting av plotten. Jag har ingen aning om vad det var. Attans. Attans, ja. Så jag ringde Sofie, berättade om den här drömmen och sa att vi kan ha gått miste om den bästa boken i historien för att jag var så nöjd. Mm. Och så skrattade vi lite över det här, över boken som aldrig blev och sen la vi på luren. Jag berättade för min man och han bara, det är ingen dum idé. Och sen tog det ett dygn och sen ringde Sofie mig och bara, vi åker. Ja, jag kände att här kanske jag precis gick miste om något, kände jag när jag la på telefonen. För det var ju lite skrattigt och kul och sådär. En dröm var roligt. Så det här kanske faktiskt är någonting. Jag måste nog ringa upp. Och då kör vi. Vi sa ju det. Och då bokade vi. Då bokade vi en resa och så åkte vi iväg en vecka ihop till Rhodos. Det blev inte Mallorca. Och sen så satt vi där i nonstop och bara skrev och skrev och skrev. Och liksom kom in i någon form av väldigt trevlig version av psykos, kan man säga. Alltså vi, på en vecka så gjorde vi grunden till en bok. Och är det snabbt att göra grunden på en vecka? Alltså jag använder ju några månader till själva plotten och sitta och jobba med synopsis. För det är där allt viktigt arbete sker. Att man faktiskt kan tänka ut något smart som leder till en twist som inte läsarna kunnat räkna ut. Så vi som är journalister i grunden sitter ju och är lite så här småskeptiska på den här resan. Bara, nej, det där är inte tillräckligt bra. Det där är inte tillräckligt smart. Det där är inte tillräckligt bra. Och sen var vi tvungna att harva oss igenom det där. Och det är ju svårt att göra ensam, kan jag säga. Mm. Då tappar man ju självförtroendet och känner bara prestationsångest. Men så blev det liksom en drink på kvällen så kändes livet lätt att leva igen. Och även boken levde vidare liksom. Men ni är vänner sedan 10 år tillbaka är det väl? Ja. Har den här tanken aldrig slagit er för? Ni har ju båda skrivit böcker på egen hand. Ja, men vi är båda kontrollfreak tror jag. Så att det har inte riktigt varit alltså, att skriva med en annan person har verkat jättekonstigt. Alltså jag fattar inte hur man gör fram tills nu. Och nu är det så här, hur ska vi någonsin skriva en bok själva igen? Ja, jag har ju panik. Nu har ni öppnat Pandoras box. Ja, nu ska jag sitta och jobba med nästa Emma Sköld och bara känna mig helt ensam. Och jag vet inte riktigt hur mycket jag kan ringa Karina och hålla på och tjata och fråga om den plotten också. Men för det är ju väldigt härligt just det här att skriva en bok med en annan person. För att oftast så är man ju väldigt ensam i sitt skrivande och det är du och du har din egen värld i huvudet. Nu delar vi ju en värld som är jättespännande. Jag kan ju vakna 5 på morgonen för jag har ett litet barn som väcker mig. Och Sofia skickade meddelande 12:30 när hon går och lägger sig och bara berättar att den här karaktären har de här problemen. Liksom, spelmissbruket startade då, bla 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 bla. Och jag läser hennes sms och bara, så var det. Och sen går jag och sätter mig och bara smattrar in det. Och sen när hon vaknar så har jag skrivit en 5000 tecken till och bara säger, god morgon, nu är det i boken. Och då blir hon peppad och blir så här,
Men vad faro, jag måste också... Så att de bästa dagarna på sommaren har ju varit när det regnar. Så att vi kunde typ skylla på det och bara gå och sätta oss vid datorn och hålla på. Ja, för alla väntar ju på att vi ska bli osams, eller hur? Det var liksom hela vårt projekt blev dödförklarat redan innan vi steg på planet, kan man ju säga. Sofies bror sa till mig att det här kan vara det största misstaget i ditt liv. Liksom, hela vänskapen kommer gå. För att man riskerade vänskapen, eller? Ja, exakt. Så vi tänkte att det finns tre olika scenarion. Ett är att vi åker hem och hatar varandra för att vi liksom, det bara gick inte. Två är att vi åker hem och har en bok. Eller tre att vi kommer hem brunbrända och druckit en väldigt massa paraplydrinkar. Och det blev en hybrid av två och tre. Så det var ändå en väldigt bra gambling. Ja, men det får man säga ändå. Ja. Men vad tror ni är som gör att det ändå funkar? För ni hade inte testat det förut, ni visste inte. Och det fanns i alla fall andra som tänkte, vågar ni riskera vänskapen för en bok? Mm. Ja, vi vet ju fortfarande inte hur det här kommer gå, ska vi då tillägga. Boken Nej. Kommer ju först nästa år, men det är konstigt att det här känns så otroligt roligt. Och alltså, trots att vi skriver om hemska saker så är det på något sätt en feel-good-resa vi gör tillsammans i det här skrivandet. Jag bara är så peppad. Det är liksom som du säger, de bästa dagarna nu i sommar har ju varit när det har regnat. Så man kan sitta med gott samvete med manuset. Men det är ingen tävling mellan er då, vem som skriver mest? Jo, men det är en bra tävling, eller hur? Jo. Nej, men det blir så. Alltså, när jag har skrivit på morgnarna eller så där, så har Sofie känt då att hon ska typ komma i kapp och vice versa. Så att vi, ja, men, vi tävlar nog med varandra, fast vi peppar nog. Det peppar mer än det typ hetsar. Ja, för det är teamwork. Vi tävlar ju liksom om att få en färdig bok. Och nu är vi faktiskt klara med första utkastet nu. I helgen blev det. Ja. Grattis. Vi checkade in på hotell i två dagar och bara satt som två idioter. Och, liksom. Och sen igår så kom vi fram till att slutet inte funkade. Och då var en av våra... Vi har haft... Vår största kris hittills har varit när vi blev oense om en karaktär i boken. Hassan eller Leo. Eller hur? Ja, precis. Hon tyckte Leo Thurén, jag tyckte Hassan Fältskog. Det här var liksom typ... Det var det största bråket vi har haft. Det är ändå en ganska bra indikation att det är liksom vår värsta kris. Men det måste ju vara ett stort nederlag när dina följare röstade på Leo, vill jag bara tillägga här. Eller? Ja, det var det. Jag valde att ignorera det. Men vad handlar den om då? Vad kan ni berätta? Ja, den är baserad på en riktig historia. Det var för kanske 10 år sedan så var jag hemma hos min bror och hans fru. Deras barn fyllde år, en liten pojke. Och vi stod där som man gör på morgonen och gör i ordning frukost åt honom på sängen. Och sen så börjar vi sjunga Ja må han leva, går in. Och mitt i Ja må han leva så bara tystnar sången för att ungen ligger inte i sängen. Och vi bara, vart är han? Och då har den här lilla skiten vaknat, hört oss och gömt sig i garderoben för att vara rolig. Och vi hittade honom där då. Men ända sedan dess så har jag inte kunnat släppa den tanken. Att tänk om det här var på riktigt. Föräldrarna kommer in, de sjunger mitt i sången, så ser de att sängen är tom. Barnet är borta, vad har hänt under natten? Det var en mardröm istället. Ja, precis. Mm. Och jag berättade det här för Sofie och Sofie gick igång på alla cylindrar. Och sen så bara började vi spåna ut. Så vi satt hela första dagen i Grekland och var så här, okej, vi vet att det är ett barn som försvinner. Hur gammalt är barnet? Bra. Hur ser konstellationen ut? Det finns en mamma, det finns en pappa, det finns en styvmamma. Bra, då har vi lite konflikter där. Liksom bonusföräldrar versus vanliga föräldrar. Det finns, ja men du vet, så vi byggde upp ett helt galleri, skapade ett universum kring det här barnet och bara började på den här födelsedagen. Och sen jobbar vi oss framåt och bara, vad som kommer hända med honom, vad spännande. Ja, det tycker jag också när ni presenterar så här. Men grejen är, det är ju någonting som väldigt många kan relatera till. Mm. Man har ju varit antingen det där lilla barnet eller har gått in och sjungt för ett barn. Och tanken att ens barn helt plötsligt inte skulle ligga där i sängen på sin födelsedagsmorgon är ju ganska gastkramande. Men det blir tufft för dig när jag sa att någon i boken måste dö. Ja, det var vår andra kris. Ja. Sofia är ju lite mer modisk av sig än vad jag är och bara berättade att typ, för jag vill egentligen att allt bara ska sluta lyckligt och typ sådär, och Sofia bara, fast någon måste faktiskt... Det är inte den tjejen du samarbetar med. Hon har tagit upp på halva Bromma redan, så att det är liksom... Ja. Och nu är du med och bidrar lite där. Ja. Men även om det inte är några kontrakt skrivna med 50 länder, så läste jag att förlaget säger att det här är en stor satsning för dem. De ser tv-serien framför sig och att bokälskare kommer bli tagna med storm. Alltså, de tror ju verkligen på det här projektet. Så det finns ju en viss tyngd på era axlar att leverera. Hur hanterar ni den? Det är skitroligt rent ut sagt. Alltså, när vi kom på möten med... Vi skickade till våra respektive förlag. Vi ges ut på olika förlag. Och så hade vi möten med båda. Och
hur båda verkligen hade ansträngt sig liksom för att få det här och gjort liksom tårtor och som har med temat födelsedagen att göra, hur de har gjort liksom, förlagen gjorde det ja, liksom till oss för att visa så här, på något sätt hur de ville satsa på det här för att de gick igång så på historien, så att det var ju jättekul. Och bara att vi skrev om det på Instagram ledde till att ett produktionsbolag hörde av sig och ville ha ett möte eller läsa och sen ville ha ett möte om serie. Så att där får vi se hur det blir. Och sen har förlaget ringt oss och sagt att de har utländska förlag som har hört av sig till dem. Så att... ja, men, och det här visar ju ännu mer liksom hur mycket de tror på er. Men känner ni inte press någonstans? Alltså grejen är att de har ju fått läsa det vi fick ihop där på Rådos och sen jobbade vi vidare när vi kom hem också. Så att jag känner mig lugn och vi är två om det på något sätt. Jag känner mig ganska säker på, jag är väldigt nöjd med själva vändningen i boken. Jag tycker att det är så kul och spännande att se sen hur läsarna kommer reagera på den här idén. Ja, och grejen är att det har nästan blivit, vi har inte suttit över bordet och high-fivat som vi gjorde i drömmen, men nära nog ändå. Och också kravlat runt på hotellgolv och försökt liksom gestalta den här prologen. Ja, det är bara att gå in på vår Instagram så kan man ju följa den här resan faktiskt. Ja. Men på 2 månader har ni faktiskt nästan då skrivit klart en bok. Ni måste igår. Igår. Mm. Vad tycker era män om det här? Alltså, de är... De är inte nöjda med semestern 2022. Alltså, den har kanske blivit lite annorlunda än vad de tänkte. Men de är otroligt peppande. Alltså, det första min man sa, och även din man, var ju bara åk. Liksom. Vi fixar det här, gör det. För att båda trodde på idén. Och sen var det lite så här, nu tänkte vi ta ledigt ifrån er igen i 2 dagar och checka in på hotell. Och de är lite så här, jaha, där ser man, hej då, ha det så bra. Men jag har ju jobbat lite undercover i sommar. Liksom. Jag måste vila lite och sen så sitter jag med datorn och smyger lite. Jag är inte superärlig. Nu kanske han vet att jag har gjort det här som vi sitter ändå i Nyhetsmorgon och berättar det. Ja, precis. Ja. Jag kommer hem sen, älskling. Men jag är intresserad av er vänskap också. Mm. Hur har den sett ut? Man har ju olika typer av vänskapsrelationer. Men vilken delar ni? Vi blev vissa, men av någon anledning ibland så bara känner man ju att man öppnar upp för någon och pratar med någon. Och jag och Sofie fick ganska tidigt, jag har ju bott i USA under lång tid av våran vänskap, så det har blivit så att vi har träffats i princip en gång på sommaren, en gång på vintern. Sofie, som är den matintresserade, har alltid valt restaurang. Och sen har vi suttit i 4 timmar och varit så här, okej, vart är vi på riktigt nu? Om vi tar bort liksom Instagram-livet, liksom, hur mår du? Liksom, vad händer? Mm. Och det har varit bara väldigt, väldigt ärliga samtal. Vi pratade innan mitt sommarprat om hur det skulle vara. Sofie hade berättat för mig om det hon hade varit med om innan hennes sommarprat. Alltså, vi har haft en sortens relation där man inte ses ofta. Men när man väl ses så skalar man av väldigt mycket och det är väldigt äkta och det är väldigt häftigt. Man går därifrån och har haft 4 liksom, kanske ganska tunga timmar ibland. Mm. Men man känner sig upplyft. Och vi är fortfarande vänner. Det är det som är läskigt med att vara brutalt ärlig. Att okej, jag öppnar upp och berättar. Och sen så blir det typ tyst. Det är ju fruktansvärt. Men det har ju aldrig blivit mellan oss. Nej. Så den vänskapen vi har bygger väldigt mycket på ärlighet. Och det är det jag tänker också kan göra att vi faktiskt kommer kunna göra ett fantastiskt samarbete. Mm. För vi tar upp allt. Liksom. Jag kan vara tjurig över en liten detalj. Och så bara... vi blir väldigt ärliga då med att hon är surig. Hon skickar ett meddelande om att nu har jag slått sönder en vas och bitits under min bettskena. För att hon blir typ... Det kanske var lite ironiskt. Men just att kunna känna att det stödet finns där. Till exempel, som ni sa, båda sommarpratat. Carina gjorde först. Och sen när du skulle göra det och skulle öppna upp om en av de hemskaste sakerna du varit med om, att hitta det stödet hos Carina, vad betyder det? Ja, men det betyder otroligt mycket. Jag åkte ju hem till Carina och satt och gosade med hennes lilla bebis. Och bara det kändes så härligt, att få vara tillsammans med någon som vet hur det känns. Den morgonen som det skulle sändas så kom du. Mm. Just för att den dagen är speciell. Man får 3-4 tusen mejl. Människor vill berätta om sina egna trauman. Det är ganska mycket att ta in när man själv har delat någonting som kanske är jobbigt. Mm. Så att då var det bra att börja den dagen med lite bebisgos. Mm. Men när ni beskriver vänskapen så kan jag också förstå varför författarskapandet kan funka tillsammans. Just för att ärligheten finns där och att man vågar berätta
och vågar säga nej och stopp och kanske inte. Ja, och vi blir bara så till oss. Vi kan liksom inte sluta. Vi har redan planerat bok två, och vilket ju förlaget är glada för. Det blir 50 länder direkt. Ja, precis. Det kommer de nu. Ja, men hörni, stort lycka till och tack för att ni kom till oss den här söndagen. Tack. Tack.